Det är du som arbetar igen också. Ja, det är det inte. Nu vet jag vad du gör. Vad gör jag då? Säg inte. Thank you. Nu kommer kolla här. Den här har inte just mycket sån här skal, men principen som du vill åt, så det är det som är innanför det här yttre vedaktigare skalet till märgen, så det är det här. Och, men sen när du går innanför det, du ser att där är, det är en liten färgskillnad däremellan och däremellan. Så det, thank you.